Det känns som om vi har glömt någonting. Det gör det alltid när man ska resa. Biljetterna är här. Väskorna är där. Tåget avgår om en minut. Varsågod, ta plats. Där ser du. Gott om tid. Vi hinner till och med vinka. Slappna av. Snart börjar äventyret. Jag vet. Men det är också det jag är rädd för. Tur att vi har dunderhonung med oss. Annars skulle jag vara alldeles för rädd. Dunderhonung?